to be first, then Gibbs got a clean shot.
way through the set. Aldrig jag tänker äta upp den här pannkakan. Michael Stick takes it on the timer. Mm, you could be in Plötsligt började pannkakan gunga och vände helt om och blev ett stort landskap med en brandstation. Hej. Vem är du? Staffan. Åh, det var fasligt vad du var stor. Det måste vara brödkabinet. Och där låg en äng med flor. En äng. Det fanns också en skog. Och i skogen fanns en koja. Och i den kojan blev det vilse. Som vi säger, din vilja växer i skogen. Men då gick han vilse i skogen och kunde inte hitta hem. Och då träffade han inte någon buske som var till. Den flickan. En dag så gick du vilse, du ingen vilja far. Jag vill ju som någon som